Det viktiga när jag löser ekvationssystem med hjälp av additionsmetoden det är att termer som innehåller samma variabel de befinner sig under varandra och konstanta termer under varandra. Man behöver inte ha dem på någon viss sida av likhetstecknet, bara de är under varandra. Så här då så kan jag direkt sätta igång och lösa den här genom att multiplicera första ekvationen med minus 2. För om jag multiplicerar med minus 2 så får jag minus 2 gånger 3 som är minus 6x. Och då kan jag få bort de här två. Så får jag bara en ekvation som innehåller y som jag sedan kan lösa. Så minus 2 gånger 3x det blir minus 6x. Minus 10 där va. 5 gånger minus 2 är minus 10. 2 gånger minus 2 det är minus 4y. Sådär. Och här har jag 6x plus 19 är lika med 6y, sådär. Sätter. Och löser den här med additionsmetoden. Minus 6x plus 6x, de tar ut varandra. Minus 10 plus 19, det är 9. Minus 4 plus 6, det är 2y, sådär. Så här då har det att y är lika med 9 delat med. 2, sådär, då tar vi och skriver det att y är lika med 9 halva, så, och sen räknar vi ut vad x är genom att sätta in det i den här första här, så då har jag att 3 stycken x plus 5 är lika med 2 gånger 9 halva. 2 gånger 9 halva, det är ju 9. Så här har jag 3x plus 5 är lika med 9. Subtrahera 5 på båda sidor så får jag 3x är lika med 4. Dividera med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 4 tredjedelar. Så, så svar x är lika med 4 tredjedelar och y är lika med 9 halva. Sådär.